Velkommen i sendingene her i dag. Vi får ha en samråd med en kvinne som bor i Østlandet, Siri Didriksen. Hun førisk, hun førisk forelder, men hun bor her med en parten av Løvsøynen. Siri? Ja. Men du født i Førje? Ja. Født i Svalene. Det altså her som Ebenezer i det. Her så født i Nutjaltrøs. Og du minnes jo ikke fra Førjen fra tøytøyene? Nei, jeg var 9 måneder da mamma flyttet til Østland. Ja. Og pappa min han var her til arbeid så til sjøs. Ja. Men du har vært i Østlandet så gjerne, mest som bostere av, men omkring til du så vært i Førjen. Men sier meg, hvordan var oppvoksten i Østlandet? Ja, døyligt liv. Vi bor i Fransaser. Det første 6 årene jeg levde, eller ja, fra 2 år til 6 år bor i Fransaser. Og kom og kjenne at jeg helt godt her. Så flyttet vi, og foreldrene kommer og kjøpte skauhandel. Og de hadde det så inntil at pappa min døde i 2000. Og mamma, hun selger renskekvar. Hun fyller kjøtt 5 år, så hun kjøper inn og ferast og selger enn i det. Og til å løyga lagsvei. Til å løyga veien, og det misti. Ja, takk vi før skal sjåma seg med. Ja. Men Siri, pappa din og mamma din jo føringar. Kan du så grøya sin til fra tog? Ja. Mamma min kom fra Kotlafyrre, og hun var Petersen Arm ble gift. Hun var døtte til Emila Midtjere og Anna Katrina. Kona hans de var 13 syskjen. Og ja, jeg alltid hatt bodgjennere, at jeg var kallet for igjen, og så Dagmar i bindebøtsene. Og så var, tver mostra kommer til å høre møtabona, Inchikar og Duttan. Så onkel kjenner til her. Og så har vi av pappa som så jo, her var han fra Søltafyrre. Amma min at Hanna Jakobsen fra Nyargere, og abbe min var Kristian og Kvitanese. Så mamma ble gift Didriksen. Og de flott nok så skjøtt til Østland, da de var gift. Så det navnene av foreldrene seg der? Ja, det det Dagmar og Sjoma Didriksen. Ja. Og hvordan var annars, hva kom det i til da jeg kom i Østland? Jeg halte det var på grunn av at det var det som vi kallar siltararen i Østlandet. Nekva gjøre, nekva arbeid i silt, og mamma gjør det med til arbeidsfolk og pappa silte. Og ja, så ble det videre, altså 6 syskjen, og jeg halte det var altså, ettersom at pappa, han fikk iskias, han var sjukere enn stått av tog, så han heldte petelkjøs, og tar det til at de bestemmer å kjøpe skekvahandelen. En pikka lydel handel som de kjøpte. Det var ikke mer enn et lydel rom, bant i Vrafrelsen ser. Og det var skoverslen Thorda Peterssoner. Og det hele var nok så snedt at de kjøpe navnet, men pappa helt at det var kanskje bedre enn å ha en skauhandel i Reykjavik. Da var det ikke så fint å ha for utenlandet navn, tåst. Og så de spurte ønskene om de kunne bare halta navnene av skauhandelen, og derfor sluppet det så. Ja. Men du, Siri, du har ferasnekk i Førjen, fra at du var lydel smakjenta. Ja, vi får hvert sommer, vi får vi Godtfoss, og vi får vi Dronningene, siklande til Førjar, av Vitja familie, og ta gist i Janos og Elisabeth Koni Hansar i Kotlafyrre. Så vi var systrene, vi får aksjon på hver sitt plass at bygge om sommeret. Det gledde vi alltid nekv til. Men jeg fikk mine første sykler i Førjen. Det var ordentlig størst. Det var ikke noen biler, og ikke noen flikkvarer, og forskjellig. Lengt tog i ferien, jo. Ja. Og ikke tunnel og så rett. Ja. Men det var det førske malet som du tåsar flåtande førest, og det tåsar av det hjemme? Alltid snakka førest hjemme. Ja.
Og så bare min han gifte med henne førskare, hun kom i arbeid i Kjemmene. Og det var så vidt, ganske grine sin rett ut, man kunde få alt i Kjemmene, øyne og kone. Så vi är så glada för att komma samman och så kunna komma och kunna snacka först. Eller inte kanske snacka men ta förstånda. Ja. Så vi kunna hitta så är det så man snackar ganska först vid han som man är i familjen eller så. Ja. Och så väntar man sig till svågern så säger man Islands vid han. Jag vet inte vad det är för släv vi snackar här hemma men. Nej. Det blev så. Men det skiftar mitten. Vi skiftar mitten och det går gott. Ja, det går gott, ja. Vi tar som uppvuxen i Island och barnaskola och i mest annan. Det är inte så vanligt att här. Ja. Jag var inte så ordentligt glad för skolan kanske. Jag ville göra något. Jag begynte arbeta 16 år. Och ta vi får till sjöss 18 år. Ja, så blev vi gift. Flyttade till Sverige 20 år. Och fick mina 2 barn här. Så var det til at med han begynte å ta stoffer, medan vi bor i Sverige. Og ta bestemmer jeg meg til at jeg ville så ikke oppvokstre bøttene til mer vi. Så vi ble skilt, og han faktisk forsvann, til han får i en sånn franskan her, armé som at... Främmande herren. Ja, utlendinga. Ja, främmande herren. Ja. Ja, missa det passet och man vet inte om det livet eller dodja. Ja, men jag är så glad för att han kom att tro att och han blev så frälst i sötene. Ta ordentligt stått lite söva. Ja, det är en särskild söva. Ordentligt stått lite söva. Ja. Jag säger vi skulle be för det och närmast att det skulle vi göra. Och det var så att jag ber alltid vid bötten och kommer. Självt om jag inte var själv frälst ta ber jag vid bötten och kommer. Och det var sötene inte befrälst, men man har ju såna barnatrick hvor man snackar i bötterna vi snackar om vi god om kvällarna prata om forskjellet och jag fortalte det med hvis jag skulle ge rockort alltså så snackar jag vi god om fink och så ja det var nog stått lite som hände då och alltid be för pappa om vita kvar han var i världen och så be pappa ma god om att passa han och så ja. Och så var det till att han var i Thailand det visste vi så inte. Och här var Australien en mäver som att blev en frälstor vi på grund av att han är finns en kon som är ja det var hon är rätt pension och så han är finns en mission han blev frälstor och han satt bara Australien är här och pratade vi tar männen som kom och efter såna unga damer och när alltså utlänningarna. Ja. Det lag på männen. Och han är så sitter här och tar vi bibeln och sen ex-mävern som han får här och prata vi han och han är så blir frälst i restauranten i Thailand. Tog han emot Jesus. Så här är kristna boss arbete som för fram här. Ja. Så god brukar dem så väl. Ja, så bönnar chafikon här blir hörda att han svära är att han har. Ja. Och han får så hem och där gick en där och så gör han det liot vi så unga damerna bor vi att han är kunna vara papporna och så kom han till Sverige och så träffade han barnen åter. Så det är gott. Det är väldigt flott. Ja, men det kommer så inte samman åter. Nej. Men har du varit eller några år att ta konstant för er åter. Ja. Bøttene som til våre bliven halte det var 8 og 20 år da jeg kom. Og vi kom en tur, jeg var 8 år, og løyva til man at hvis du vet, jeg har noen store familier. Og jeg løyva til man som at jeg hittar familjerna og øyne er selv, at få kontakt og så løs. Det henter noen ekk fra at du er et barn til vaksen, at det henter sånn ekk som du misser sånn ekk hvis du ikke kommer. Så jag flyttade, jag flyttade 8 år. Och la i löjligheten kommer ut i Rättsjavuk och så kom jag. Vi har kottla för till att begynna vi arbetade under motorhandel som ett sista band hej här. I våra Signabö. Och så flyttade jag till Havnar och här arbetade jag i SMS. Och då bor vi fast med i Karo. Och arbetade i SMS och så begynte jag arbeta i Mimer av barren.
Så det. Ja. Så att ja, så man hittar nek folk och bötterna gick i skola och vi helt inte sted i förra flyt att till Island. Vi fick ett dåligt hus tja Bjarne Mörskare, en som är familjen, han leia ett dåligt hus och vi gjorde det i stand och hade dåligt utsikt över havnarna och hade det så överska gott. Men så hände det här. Det hände näka to. Ja. Det var en väninna som är i Island blev frälst. Och det var alltså inte bänge för det att man har alltid haft frälsaser och alltid bibelbötten och så. Men det är personligen. Det var inte akkurat det som man kände så gott. Och jag helt inte helt att jag förstår henne själv. Alltså hur hon skulle hålla på att dansa själv om hon var eller hålla på att färra ut och få sig ett drink och så. Jag helt inte att det var så nödvändigt att äntligen att man inte kunde göra bäge. Och jag vet inte vad hände, men hon gav mig en bok och en liten texta från en nonne som heter Basilika. Hon är från Tyskland. Och hon säger att hon måste lova till att jag ska läsa kvante. Det är en sån pickalöjdig text kvante. Och det var inte problem, det gör det. Och så omkring glömde man, så läser man flera dagar och så vidare. Och jag vet inte vad hände, men plötsligt så måste jag packa nyer och bara färdas det. Jag måste bara flytta till Island. Så det var lycka för påsk. Det gick bara 3 månader vis när jag läste ningen och så. Men tar du läs, alltså säger det där, näka? Vad var det du läs? Vad var texten? Det var allt läget, det var bara så. Jag menar så vid texten, alltså jag vet inte ofta i tøyene att det är en tjön och frälsen som heter Emma Oskar. Nu tar jag i färden till herran, men det är alltså, kan man kallas det, bönaföräldrar eller godföräldrar som är. Det vi bor här frälsen ser. Och ofta när man var i Island och de var hemma så ringde de och så får man en möte och det var som man kände Guds år och jag läste och jag hade kristliga böcker till bötterna och så det var inte det att det var något Främmande. Nej, det var inte främmande och det var inte farligt på några måter och det är alltid hyggligt att få Guds år där. Och det var faktiskt inte, men det här personliga, det som händer, det är då akkurat som färst i köknen till affärer för att jag har en känning av en som är här och till att förstanda till att detta kan vara till en bästa viner och hävan och hjärtankjötar och snacka vid han och få svär från honom och vara det här örugur, vara secure, tryggur och i hans fänge kan man säga. Och føla til at man kan, hvis man ganger og hukser på okkur skal jeg gjøre hatt, eller skal jeg gjøre hatta, og så spyrir han, altså, hva skal jeg gjøre, og just den her fører noen. Altså, da man hever at det her personlige, det er et annet. Ja. Men er det ikke just det, Siri, som er det vanlige middelmennesker, at jeg kunne lese og kanskje bya og bøttene som tog gjørst, men ikke hava av personlig samfunn av herren. Ja, altså det som man helter er personlig, tror at man er ikke, og kanskje det er også til at det er ikke alltid at man er venner her og omkring så tatt. Du har kamerater, du har familie, du kanskje har vært gifter, men allikevel så har du alltid tøyt privata. Og videre bare, jeg har alltid videre skatt på andre maten. Her er ikke som kan fylle på at det hål i her, inntil Jesus kommer. Ha? Det er ikke som kan. Det er bare han som kan fylle det. Ja. Så at jeg har alltid til altså, jeg videre bare skatt på den maten. Ja. Og så komst du til Island, og du komst å være sammen med hese her vinkene til der, og opplevde henne som en nødja kvinne. Jo, det var sinter mørslet. Hon är så bifyrt och goss hon skulle få med via möte och hon var synd förvånad. Jag säger bara inte problem, jag ska få vita möte, men alltså kan du inte bara komma och vara vi mer nästa färd jag vill gärna för nästa weekend till det här dansplatsen så vi plattar färd till. Och hitta alla gamla vinerna och så. Det är väl vecka tror jag och kanske inte det.
Och hon säger ju att hon skulle komma vid hvis jag kom först här. Men ta hej hon alltså bi för just ner och hon hej lagt fram till god att du måste sörja för tog att det är inte äntligen pjöves till det. Det är inte tog det är så farligt. Det är inte det som jag vill säga att gänge danser alltså dödens jag vet inte vad pölse då. Men alltså jag halt bara till att man ska inte bruka tojna. Jag följde det som det. Jag får först att möte så att jag färra vi henne ta hon att jag kommer vi mer i kännt. Och så tänkte jag bara hur ska jag bruka mer tøy på det här? Nu vill jag alltså ha det här. Och så också jag just inte att visst det här var äkta, det som jag gjorde. Det var inte speciellt. Det var inte akkurat som det att jag får upp och tog mot Jesus. Utan det var det att jag tog bötten i vimmar till jag ville låta jag ville vara säker på att det inte var också så antalet hysteri här på en tilllägg. Ja. Så jag tog vi, jag ville vara så följa med säkra. Alltså var det första för det första mötet? Nej, första för vi henne för att göra så pakten här. Ja. Men är det för ta för nästa söndag natt, ta för det till att jag vet inte, jag kunde bara sitta hemma. Nej. Och vi får så till att ja, och jag tog bötten vid. Jag ville det tog sig ta här var så mer rent hjärta och føla sig bättre om det är och annat andalet. Ja, om det är äkta. Ja, just om det är och annat andalet. Ja. Vi kunde för tandvägen, vi kunde för att de myskohorna. Ja. Det kan man. Ja. Och här är det next så spiritual forskjelligt. Ja. Och det vill jag alltså inte till. Det har vi alltid alltså ordentligt säga fra på. Det vill jag inte. Ja, så tøkst du vi, og det visste seg at det var de som kom og lykka som at gjør urslit. Tror jag att första med ja, han spurte han dagen, han plattade säga hvis du ikke kjenner Jesus, så er du velkommen opp her, så skulle vi ta og hjelpe deg å bia vitt der, og være samme vitt der, så at du kastar så kommer kjenne Jesus personligen. Men her så sier han, hvis du ikke har røst deg opp framme for følge, og sagt at Jesus bor i din hjerte, til Jesus, for han får å golgata for te, så skal du komme fram nå. Og han gjør det allmänt. Ja, så han skal du komme nå fram. Ja, det var överallt. Ja. Og barnen sa, det har vi aldri gjort. Kom mamma, så hala jeg det, og så hva skulle man gjøre? Ja. Jeg kunne ikke noe. Så jeg får opp, jeg gjør det, men det var mer sånn plikt, og jeg følte ikke næka. Det var ånka stjøtner, og ånka, du vet, alt det her, fireworks. Det vil si, vel barnen ikke vi, så røste du ikke opp? Nei, det har jeg ikke gjort. Nei. Jeg er egentlig evig sikker selv, vil ha haft kontroll. Ja. Men nej, jag röstar mig upp och jag får här fram och jag säger det som jag säger, det som jag skulle säga han, ja, det var ängrad av min hjärta och jag ängrade inte så näkt, visste inte ordentligt hur snäck vi skulle ängra och jag var inte ordentligt vi på att men alltså tänkte nej, jag gör så att jag ville att bötten skulle höra det här och de skulle ha det här och i sån hjärta är uppvuxen frälser och allt det var gott att vara omma hon och för jag hon var uppvuxen i Ebenezer och pappa, det var så ordentligt vi träck hemma att man skulle vara skickligt att det kom till det. Och så Jack bara en lite så dagen efter följt med Cindy Marie Frien den här att det Jack och speglerar på allt det här som jag gjort. Så också nej, vad ska det ta fru nästa söndag? Jag vet inte för vi ta hus om det där. Men alltså nästa söndag är måttigaste. Och ta för en samtal. Og jeg følte bare, hva skal jeg hukte på henne følelsene, jeg hukte hvordan jeg følte det selv, og folk var for å si, jeg banna i litt landet. Og folk var for å si, hvem er bare øyne vik, og så var det for å si, du banna ikke som du gjør det. Og jeg, no. Så det sa munnen? Ja, utan at jeg visste ikke ordentlig, det var så. Jag säger, kanske har vi bara varit mer höfliga så vikena eller också. Bara fint. Ja, också. Och men han söndag så satt jag så tänkte jag mig själv när jag huxade om det där att if jag var där 6 veckor gott. Det var 6 veckor. Och kvui jag säger 6 veckor, det var det inte. Det låg ordentligt. Jag huxade ofta när kvui. Det var jag vet inte. Så jag sa, hvis det stämmer, hvis det här är sannhet så får du 6 veckor till att visa till att du är god. Och allt det som jag hör in i här är sannhet.
Jeg skal gjøre alt som det sier jeg skal gjøre. Jeg skal løse Bibelen, jeg skal fære til alle så her heimahåpaner og eller lesbøltjener, du vet, og du vet, jeg skal ikke fære nærmere og jeg skal røyne lade være i rokte, ordentlig, og jeg drakk, altså, østene, ja, min part, og jeg er faktisk ganske lenge siden drog ikke min part, og ja, men jeg bestemmer meg det. 6 veker så skulle jeg ordentlig gjøre som jeg var sagt, og jeg røyne lade være røyne så nek som jeg kunne. Men det gikk en vika, kanskje 2 3, så har jeg ikke trangt for sigaretter mer. Det var bare... Buster. Det var bare vekk, og man legger ikke mest til det. Det var akkurat som til at, kanskje tog jeg at man var i høylen og lese, at du skulle lese så nekk, og minnes det som du leser, og vite hva det var du leser om, og altså, jeg og venninta, vi så til svøtter i sånn her, da satt ikke høskan, da sitter med bøybel og sigaretten i høylen, du vet, det er råkte ytland, det er råkte 2 pakker om det. Så tid på sammen? Vi leie en leilighet sammen, til leilighet som var ikke klar. Jeg kunne ikke bare flytte til Østland, 8-2-3, og bleka feltene ut, det er en kontrakt, vet du. Så vi leie en leilighet, et størst hus sammen, hun er baden, og jeg er 2, og det ble så. Ja, det var stått litt tøy. Og så gikk det 6 veker. Nei, det var kanskje 2 veker. Så visste jeg det. Så visste du det? Ja. Men det var aldri noe så rett opplevelse, du vet. Folk sier ofte, ja, så opplevde jeg hatt og hatta. Men det var aldri, det var bare, det kom bare så spekelig, ja. Det var en still sannføring. Ja, men det var også til at jeg gjør det kanskje mer vi vite, du vet. At jeg bestemmer meg selv. Ja. Jeg bestemmer meg selv, jeg skulle ta og føle månen av 6 veker. Jeg bestemmer meg selv at, vet du hva, det her er ikke så gale. Kanskje jeg bare lever på hentamaten, til at jeg har livet nå i 32 år, og ja, jeg måtte erkjenne det at det var kanskje ikke akkurat alltid det beste som jeg har gjort. Kanskje jeg får jeg ta bedre avslutninger av tingene, da jeg får livet selv vise ned prinsippene. Kanskje det var bedre for bøttene kommer, at mamman ikke drakk, ikke rokte, og får vite om under søndagsskolen. Det var så nekv ting som man kunne si, ok, vet du hva? Jeg har det her løyve her, men nå har vi hoa livet hatt av løyve her, og jeg kan alltid, det er ikke som binder meg. Og det binder meg ikke enn i det. Og da kanskje man kan si at Guds kærlighet binder meg det. Nå elsker han så nekv, og da føler man på en av veien at man vil heve det her, altså gode følelsene, og man vil heve hans kærlighet og trygghet og hans nerver, og så får man lære hele en anda kjenne, og alt som han kan fortelle en, og jeg vil ikke lære å vise og suttje. Alt forandres. Naturen, viret og tingene, og at renne etter tog som at det som har vært en bjøvere på, det er, du vet. Ja, og hva er rusrekken? Det ble så ung, men jeg tok en avkjør her også. Ja. Tog at jeg platt å drekke, jeg var ikke så endelig enn det var det som man kallar for en ringre alkoholist. Ikke så at jeg kunne ikke bestemme selv, kanskje tog jeg ble altså 120, det kanskje hjelptes ikke, men det så godt å få godt rev og natt vi støyk, godt kvitt vi natt vi gang og fiske, det skulle være godt kvalitet, godt konjak måtte det være, og godt whisky skulle det være, og lekkere drinks som det skulle være. Men jeg bestemmer meg, du vet, jeg husker at det var akkurat som en avkjør jeg måtte teka. Og det var nekv som at jeg kjenner som drekka og få seg, smakka seg av og få seg forskjellig. Men jeg følte som til at Bakkos til en ante. Jeg har høyla en ante å velge, jeg har Bakkos å velge. Kan du grøye sin fra hva Bakkos er? Hva det er? Ja. Ja, altså, akkurat som grekerne, tar hava navn over alle godene. Tar hava alle seg godene øyte akkurat. Og Bakkos, han er øyne av dem. Det er vinkoten. Og det er nekka alt folk kunne lese seg til om. Og vin,
Det är samma om man är det är som en person här det är en figur det är en andlig makt alltså och det kan göra det samma om man hever för mig alltså nu snackar jag från mer alltså jag kan inte bestämma vad andra folk upplever det. Men för mig så gör det samma om han är i smoking som har champagne eller om man är sitter och götene och tar väl det som en akvavit eller också rätt. Alltså för mig jag upplever det som en person. Det är ett antal i makt. Det är bara det som jag upplevde. Och jag upplevde det att människor med han inte brukar stoffer och det är samma i anten. Och så att Bacchus säger ståle pappan till bötten och chamar. Och ta jag balla så har jag just med till grin ofta när de där minnast. Och så det också alltså att det för inte gott vissar. Hur ska alle? Ja. Ja. Och jag tänkte nej vad ska nu ska det vara så mycket hem ska arbeta det. Så jag tog det avgör att om min hem ska bara alltså Bacchus han släpper inte mer. Det ska inte vinn och såna har varit inne i det här. Nej, jag har inte behov för det. Nej. Jag har inte behov för det. Nu är det finns något annat. Ja, och så för det mesta så dricker folk inte tror att det vill hugga sig vid sorgenar. Det är helt lov i sträve. Onkur dricker tror det smakar gott att vi har snå häson, men också tror det ger glädje. Ja. Folk säger, ja, om ett glas och två så blir så hurkad och antarna. Varför anta hurkad du? Ja. Jag vet inte, jag ska inte döma det, men för mig, jag vet att hurkad inte min anta. Nej. Och jag vet att jag vill hellre ha glädjena och styrkläggan från höjlananda. Ja. Och kraften. Amen. Ja, Gott. så det blir så. Du säger du nämnde några om det här vi vet inte för mer tar vi tås oss samman om det här och en sändningen här att det här visar imiska alltså jötander Tøyre, det skal jo også nu inn. Du grøt med det sinte fra tøy. Kan du tenke det opp at det og i samband med det? Ja, altså jeg husker, da jeg hørte hese søvnene først og fer, da husker jeg ut fra min arbeid i mimer. Og jeg fikk det ikke vi for altså, lengt 18 da, at folk allmänt i kyrkene råkna via Jesus gjør det altså, alkoholist vinn ta. Og det kan jeg ikke svare for han ikke gjør det, men altså for meg så det ordentlig klart. Ja. Hvis du drukke, hvis du sier du sitter under brittloppet, og du har drukke vin at vi møter noen, og du tar seg at det var ringa vin han kom vi, ja? Så tänkte jag till, okej, du sitter under brittloppet i färgen, og det begynner 6-7-tøyene, ikke sant? Og du drekker det ringa vinet, det betyder at det er ikke mer gjer eller så ut i. Det är det pleier å være at det ser ringt vin, det er det ikke gjersmakker. Ja. Og du tror ikke det fra klokken 6, og her var kommet midnatt. Her var kommet, du vet. Og ta mangla i vin. Da har folk iverhøv finner ikke gav kjenning. Ja. Ha? Og det her var det ikke så vel, da det kommer så lengt. Ta er altså, ta er det så jeg sa til å ja, ta er det ferdig, ordentlig. Ha? Ja. Ja. Og så kommer Jesus, han gjør ferstvin. Ferstvin, hva betyr det? Ha? Ja. Og han gjør dem, og de er så gøy, hette smaker godt, og alle var så frisk, og de dansa til dem var morgen. Ærlig talt, det er ikke logisk. Ja. For meg er det logisk at det her var ikke alkohol. Nei. Jeg vet ikke. Det kan ikke svare for. Men altså, jeg var jo i Israel langt og ta viste der hvordan gjør det vin, så tog der det her og gjør det først vin, ta kortet av nødja belger, og ta kortet den nere i brunnen, og jeg var ikke så fratt at gjør det blod av døyr hvis det kommer i kulten i brunnen, og så var det oppåt, og så var det først vin. Ja. Ja. Det var ikke det sterske vi gjør nå. Ja, det kan jeg ikke svare for, men Nei, det er min mening av det. det, Det er om det, ja. og det er det som jeg har alltid opplevd, og jeg helt det var nok så interessant at folk fikk det øvelse vi, men ja. Det så vet man ikke. Man kan alltid bare bestemme for seg selv, va? Ja. Ja. Du, og så det til at du kommer i samfunnet ved en samkommende, eller, ja. Jeg ble frelst i denne samkommet, vegeren. Ja. Her var nekk folk som ble frelst, her var nekk folk, her var 500-600 folk, hva det. Og vi,
Det var det vanliga, det var 15 till 30 folk frälst kvällsundekvöld. Det var en standande Det var gott. säga att det var böj fram. Ja, alltså möten var det så att du skulle be för tunna vinnarna och din familj. Det var det också det som man min vänner det har gjort. Ja. Och själv var det näck folk och är ösnä. Men det att vi ganska må minnas till att halt av fram att be. Självt om att vännerna och familjen sin nöj. Halt av fram att be för dem och tryck vad du att Gud svärar. Jag också ofta om han om. Tog att jag alltid att hon døy utan att vita det ordentligt sikkert att bøttene ikke henne blev frälst. Ja. Jag alltid en för härifrån utan. Men hon var alltså hon var fri i sin hjärta att hon för. Ja, absolut. Och jag alltid god kan ofta snacka vite och säga. Du vet akkurat som ta dötte min hon var bliven gott 16 år. Hon får bruka stoffer. Och det var ölaring. Det var jag begynt arbeta linten i Islandet. Och jag var i tro på i mitt på någon vi hade möten och notterna där folk check fotl och arbetade i söndagsskolan och du vet och så begynner lilla barnen ju mer. Ja. Och det var ordentligt ringt att ta av i. Men det var också som Gud säger vi med ta på en vägen att det alltså det var ordentligt att kvärt händer här. Ja. Och då säger han alltså ger du det som du ska göra, jag ska göra det som jag ska göra. Ja. Han lät mig vara god. Ja. Och jag följde ett ordentligt störst och han gav mig störst år till att det är. Så han för det var Lukas det var alltså han började snacka in i mitt hjärta. Att han säger är inte god i ölln hållte. Nu då inte så att det är isländska. När förskolan ordentligt ja. Han säger är inte Gud alls hållt. Ja, det är Ja. ja, det är rätt. Och så säger han och så var Anna som leva i min hjärta som var Gud är ingen sluter megn. Det är inte ofert för Gud. Och det är det. Inte ofert för Gud. Och vi är öll syndarar och vi nöjs öll att få hans nöje. Ja, och jag får till arbets och linterna, tack för allt det. Eller dagen efter, det var, alltså, ja, det var ordentligt ringt. Men Alltså dagen efter kvart. att dötte mig, hon försvann. Hon för ut ett kväll, att äta vid en ung man. Ja. Och så bara kom hon och äter. Ja. Och den nästa jag fick jag veta att det var politinen, att hon var kommen i händerna och hösten i mannen. Och det var helt förfärligt. Men att veta att det var i sin hjärta, jag säger som han och mig. Man kan ha fri och hjärtan där man vet, vad skvätt, han har ju sagt att han ska ta sig av dem och så har du fri. Ja. Ja? Ja. Det är han friare man må hava och att han friare man må føla sig fram till där man bygger och man føler att okej, nu är Sverige kommet. Ja. Och nu är det bara inte om och frälst. Ja? Ja. Så det är liksom alltså vet ju pappa min tog emot Jesus och jag vet övergjorde det Arna han för. Så att det är rocknar vi att David ser över ösnen finns det fri och Kara och så att det är man strävar efter det att folk ska få att känna Jesus. Tror jag att det är inte annat som behöver ta stora vire. Jag hade ju sen det nu sin boskap som då kommer fram vi här. Han är troa styrkande för de som sitter och höra det som då säger nu som kanske har så mot förläggande vi bödden om att det som du säger. Ja. Och det året som du ger dem att lyta Herren. Ja. Och han har sagt to hustut. Ja. Och hålla fast om det. Ja. Ja. Det gör det. Ja, det gör du. As for me and my house. Ja. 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 Och så läser jag ösne så här hvis det välsignelse så Herren ska komma över bötnene och barnabötnene. Ja, så må bötnene leva. Det ellers kommer inte barnaböt. Nej. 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 Och hvis jag bestämmer över min familj. Då är och i jobb så ständer ösne att och jag alltid till 22 eller här omkring har ständer att han ska bli frälst för reinlike kanta tunna så ska han personer du bli för bli frälst. Ja, det är inte till att är så perfekt. Det har blivit ganska aldrig. Utan ta i färg härifrån. Men är det vaska i blå Jesus och vi finner hans nöje att uppleva. Ja.
Og jeg vet at han perfekt. Og han givet mer til. Til han sier alt valg til å ha lagt ut tykkere hender til han får. Ja? Og da skulle vi ikke fære ut ved årene, og da skulle vi ikke gjøre det vi gjør som vi da finner. Ja. Og det frelsen som vi da finner, det ikke noe du først er stedende. Ja? Nei, det bedre her. Og jeg sier at man drekker, så det ofte netter her, at man sørger til å gjøre okkur, men det også tror jeg at man hever lite kjølsalet. Og da du finner det en kjenning, så det ikke over. Så kan jeg snakke med hvem som helst, så kan jeg gjøre hva som helst. Da. Men da du hever høyla en anta, så det ännu mer att man får hese här känslorna. Styrkena och glädjen och frien och allt åt temperament. Kanske blir bättre. Ser ju det hur det så uppleva så att höra så igen ta till runt i herran till Jordan runt vi herran och herren var trick för. Ja. Det nöttes inte 6 veckor. Men bara några få veckor så var det väl. Det var inte gång få veckor. Jag hade det var en vecka. Kanske tog det också. Ta jag bestämma mig. Men kanske onkel spyr som sitter nu och lustar och du för fram här du har kvart trick vill lära kan som helst du för bara fram med botten någon. Ja. För jag får take kan man säga. Jag har ju mina bottna trick kan man säga. Ja, men du vill inte snacka mer som så. Jag vet inte om jag vill det men alltså jag förstår inte det var mer. Nej. Alltså det jag har alltid det är en så stor moner av och jag har alltid till att vita att det är att det är mer. Att det är mer. Att det är örvis. Men det är mer. Det är näck mer. Ja. Ja. Och det är du funnit och du lever i sig. Ja. Men så är det här att det är ett utvarp som heter Linden i Østlandet och här först du så att arbeta. Grejer sin tratoj. Ja. Vad man ska säga. Ta jag kom i kyrkene här. Ta det ösna snack om det att du ska inte vara ensam och du ska inte ha hoa manfölje och så rätt. Och så man ska vara blivit gifter. Så blev det till det att jag blev förlovad vid ögonen. Och vi levde så samman ta i alltid en vecka eller tog det är. Skulle giftast men jag følte ikke til at det var rett. Og på enkla måter så var det kanskje at han personen heller ikke rett. Så at han levde sitt liv. Det var ikke akkurat det som at jeg heier altså vent vi, og jeg ville vente vi, og jeg visste hva det var som jeg heier livet. Så jeg ville ikke være dette her mellan. Halva. Att halva. Halt alla båda söjer. Nej, alltså du vet, jag har bestämt till att jag skulle lägga till söjes allt som hörde till det gamla livet. Ja. Och ta vill det inte färra att bygga samman. Alltså vi begynte att bygga samman eller han ja. Och lokal skulle vi göra allt det som vi gjorde världen lokal. Alltså du vet. Och där fann vi så där vi var förlova, jag vet inte vad, den 4-5 månader. Och det var alltså det var sån tøy som att man bara bestämmer sig nej, det här kan inte. Det är vill 100% för god, men ta var jag på vägen. Så jag fick ett barnaträd. Och själv var det glad för barnet. Men det blev så inte mer. Och så hade det inte varit mer så igen. Det att jag tänkte bara hvis jag ska ha en man så måste det vara mer som godkänner mig. Och tog att jag gör i handen feilen så följde jag akkurat som till att jag nu ordentligt trakk och tog efter. Ja. Och jag blev sett av, jag fick arbeta i söndagsskolan och man fick ju mitt på en arbeta i natten att man lite på hemma och det var forskjelligt som att Jack och Jack och man följde sig ordentligt ensam allan. Men det är ju gott och jag öttades inte. Och han ser det firmar och jag vet inte, jag hejar han, jag snackar, man kanske blivit så inte crazy, man snackar alla tøyna, alla dagen. Har man gjort det med eller vad man gör det vaska i kläder och så tvattlar jag med han. Så säger man något vid hand bara. Jag snackar ju. Då säger vi herran. Alla tøyna, lika mycket vad du gör det. Ja. Och så var det att Linden blev stående i Østlandet. Vi har haft ett utvarp som heter Alfa. Sjönvarp, va? Nej, utvarp. Utvarp, Utvarp som heter Alfa. Ja. Och det gick inte, tror jag att här var det flera möjligheter som
åtta utvarpet samman. Och ingen har akkurat som ansvar, Nej. Det är en löjare som må ha ansvar i rötlån. Och det är bara Jack inte. Så Jack 8 eller 2 år. Och så kom Mike och Sheila Fitzgerald från Amerika som trooper. Och han halvår islandare. De visste inte om vad det var kommit till att göra i Islandet. Och de hade varit i Islandet i 2 år också, att god sig nu skulle titta utvarp. Och de hukte vid stålen egen till att de visste inte vad det utvarp var. Alltså, 8 några få flöver. Och Thailand var 3 månader, och så var jag byn att komma. Och hjälpa till. Men det helt mig inte vara värda. Och det jag vill komma in till det här vid skommen. Ja. Ha? Det är så nek folk som att halta till att du ska vara perfekt och du kan vara arbeid för god. Och att du ska vara vid alla så här følelser som alltså vi upplever faktiskt om nästan kvönt det. Och jag borde ha gjort tatt av i handen. Jag borde ha sagt så i handen. Jag borde ha smulst till handen. Alltså du vet alla tog in också som du borde ha gjort bättre, ja. Men ärligt talat, vi kunde bara livet det bästa som vi kunde kvönt det. Och tann dagen, ta var det akkurat som til jeg venninda som jeg sier, hva skvatt, det her hent, du vinner en døylig en drong, og du måste bara vågere ved løyven. Og hon altså nästan pynte med å komme. Så jeg begynte å svære telefonen der Linde med 3 måneder. Og så gikk 2 år træt, og ta var jeg kommet også vel av det. Og jeg begynte ta ganske holdt, da Linde var holdt der også, jeg begynte å ta sendinger mye kveld. Ja, själv. Ja, Ja. og ta, jeg halte Linde var 2 år, ta var jeg blitt en programløyere. Og ta første personer som var ansett. Ja. Og det faktisk noe som jeg følte som at god TV gjørst vi så nek folk som har vært nye bråten og kanskje trakka i. Ja. At det ofta når han lytter til følelsene opp. At han hatt. Ja. Ja, Han sier, vi slukken arbeid. Ja, vi gjør noen arbeid. Hvis du vil Ja. hjelpe, hvis du vil gjøre det ut for at du vet, jeg begynte vi til å vaske vesene. Ja. Det var det jeg helt øyne at jeg kunne gjøre. Ja. Jeg tog 2 programmer under det her oppvarsmaskinen. Ja. Det har aldrig haft oppvarsmaskinen før da jeg flyttet inn i det huset som jeg bodde der på. Det begynte arbeidlintene. Jeg har 2 programmer over varsmaskinene. Og jeg tog det slett ikke video, og alt døyles ikke vi telt. Og jeg har hørt om telt, vi ikke har telt inn i huset. Gå vekk, hva det er for noe? Ha? Ja. Jeg var ikke det mest tekniske. Nei, det var ikke at du har ikke hakre hoksaner om dig själva. Nei. Nei, men det var just til at jeg helt just til at det her kan jeg, det her kan du i, og det her kan jeg gjøre av meg. Og det som man øyer, det skal man gjøre. Ja. Det kan man godt bruke. Og hvis du vil gjøre mer, så kan du alltid gjøre mer. Og det er det, altså kommet til det, at man ordentlig hopper i det, jeg vet ikke. Men at jeg ble sjuk, og så fikk jeg ikke, da kunne jeg ikke arbeide. Da har jeg vært i 15 år, det her programleier Lindene, og rett og slett. Og ta kom jeg etterferd til det. Jeg kunne få opp her, jeg kunne pisse på seg vindu, du vet, jeg kunne gjøre så småting, hvor det blø fra det her nødkjøttene, og jeg kunne flotte. Det var forskjellig arbeid som jeg kunne gjøre lykke. Men du sier, hva var det som hendte i samband med det at du gavst og sier at du ble sjuk? Hva hendte? Ja, jeg ble sjuk i høtten, jeg mistet minne. Det var egentlig et oheld til en tannlakna som hendte. Og tog jeg da ikke opp det jeg skal det være, så gikk det sånne måneder, det var iver 8 år, og nesten 8,5 år, 8,5. Og da opp det jeg kan det være, og da har jeg altså ordentlig mistet minne. Og var av det, og jeg ble 100% pensjonist, altså, eller, nei, hva er det ikke pensjonist hit? Jo. Ja, ok. Det er avlæmmes. Sjuk, ja. Avlæmen, kan man si også, ja. Ja, og da fikk sånn naturmedisin som man begynte å ta det som var hovedet vekk. Og da begynte jeg å latte i høtten. Og øyne til at en venninne kommer, hun hukte på med min i at, så sitter han over akkurat i munnen, så hun sendte meg til tannlakna. Og da var det bare 8, 2, 3 alle vennkjøkkene, at få det fiksa. Ja, så det var 3 år her som får du. Ja. Og så begynte jeg etter arbeid. Ja, så først. Ja.
Och Linden lärde man nek försk folk att känna till. Här kommer vi från Förjön i Höjlån. Det är ordentligt stort lätt. Ja. Och så var det här ivrig ta i Linden var, i halvtid var 8 år, lag 8,5 år i Förjön. Ja. Då var det här en sändning. Och det är att det är lite herran. Det var nog så intressant. Jag skulle till att brytla på Förjön. Sista barn, Christian Didriksen Kran, han blev gifter, vi beinto. Och jag skulle till här, och jag säger Mike, vad ska jag vill, alltså, snacka i preppen och vet om jag kan ha en sändning min i Förjön. Men jag också till nytt min i Förjön. Ja? Ordentligt avhört. Så arbetar vi och så skulle jag ta ting vi här till från Lintene och ta var packa samman och så att det kom till kväll och det skulle stå så plötsligt också jag till i Island är det så att man bara du har alla tydna avkort vid hundarna och du läste ur åren som du har till spela sånger och så pratade vi allt möjligt folk och jag också slett om till att jag kom till förra så kände jag var inte flöver där här var är då inte så gott förrest att jag jag visste inte ordentligt att det gick inte snack var ta mittlen och att och förska bibel har jag så aldrig läst. Då är det lite engelska och isländska. Ja. Och jag helt att det var så smart. Jag sätter med pappa han var där 8 år. Och jag sätter med nyer vid bibeln till honom. Och jag öppnar henne. Och här säger han du ska inte ha avgjør av tog, du skal si jo. Så det avgjør. Ha? Du skal ikke benge for hva Ikke benge for tusen du skal si, ja. Utan jeg skal legge der år i munnen. Ja. Fint sier jeg, smakker jeg på ibland. Og så bare pakker jeg så bare sove og så sted. Ja. Så først du i gang. Ja. Og jeg minnes godt at Benny Samuelsen, han var gift i mostermøynere. Han lurte i mine hver utsending. Ja. Han kjøper ikke det arbeidet i dømmelatning, tror jeg, eller han er alltid. Ja, alt sitt lov. Ja. Så han lurte etter meg, så får jeg om at han skal spørre hvordan det er det, hvordan Jack da, altså, sier nek gale og så vidt. Og Benny sier til, altså, hvordan lenge tog jeg du brukte på 4 røyker til det? Så jeg fortalte jo det, hvordan det gikk ikke til. Så det var, man skal lykke, lytte av herren i Øtlund. Godt, Siri, jeg halte vi færre sin langkår nå fram, og til at nå har det vært en fundare i Reykjavik, vi Franklin Graham, og jeg var selv ivrig og flere føringer eisne, og her kom jeg i samband med det, og så fikk jeg vite til at du var ikke bare vanlige hjelpere, vi sa fundarøyene som var det nok lunge, men du var en av høvespersonene i samband med fyrrøykningene. Grøy kan ha sint fra tog. Ja, så høy person, det lever så ordentlig. Jeg vet ikke akkurat stjåret, det var det ikke. Men du har skrivstårstjåret? Skrivstårstjåret, det er ja, amerikanere, det ville ha sånn title. Ja, det var det. Ja. Det var så løs at jeg var, akkurat da jeg begynte jeg ble frisk. Ta en med som heter Victor Ham. Han fra Russlandet, arbeider for Billy Graham. Han han som at ta i en innbjørn kjemur. Jeg må bakke løytsen, rett og slett. Vi tar en håp som har hitst altså, i 5 år. Prester og forstøymenn har hitst, og jeg tar bia sammen, hva mye det. Og det kom av tog at det en en forretningsmøver, som heter Oma Kristiansson. Han var i Tyskland, her hittet han tjøsne nonnen som jeg fortalte om i Janne. Her hittet han tjun fra Sveis, som at kommer vi en bådskap fra Gode, om til at nå måtte prestene i Íslandi for hittast og be sammen, til det var en myrk hånd i Íslandi. Og han sier, altså, du vet, jeg ikke prester, og jeg var ikke om tar for lustet mer, men jeg skal røyne. Så han får hjem til Ísland, og han får å vite alle disse mennene, altså hver og en for seg, og fortalte dem at de må hittast og de må be sammen til det er en myrk hånd i Íslandi. Og tar med åter til å kjenne, de fleste kjenner Omar, han er stora fyrtøkker i Íslandi. Og også, ok, det er ikke venner at komme sammen så som så, altså. Her var Lindena sammen. Men
tar kommer så samman om det att samtidigt, alltså kvar och en fick akkurat det är god som snackar, vi må hittast. Så blev det bestämma att hittast och ta ut i Fredriks kapitla till en så lite bönarhus tatt vi Reykjavik där som att. Går så 8 kom där samman. Kvann mycket det. Klockan 12 vid dövran och halvan timme. Så sa att och ta begynner snacka såna 5 minuter i 12 och färdigt gott 12. Och det är alltid en som snackar kanske 5 minuter, vi synger kanske 2 sanger. Och det är alltid akkurat och lite år och så ber vi. Och vi ber fyra land och sjö och tar oss stjärna land och någon. Det är något som är alltså equally important till att be fyra tar oss stjärna land någon. Och tacka Gud till fyra en goda stjärna. Hvis vi har en jag alltid förr är så privilegierad att Emma alltså och är beundrar allt. Jag kan inte om har stora i alla ställen här. Alltså här var bara du själv vi till patchen börja vi? Nej, alltså Mike först där. Ja. Ups. Mike först där. Och vi får det onkel till vi från Lindene. Ja, det var vi. Jag var själv vi från början tog jag att intervjua Omar och så tunen från Schweiz. Så jag träffade i Arne att de kom till Island till att hitta sig fältene. Ta i prästarna hade sagt ja, vi skulle be samman. Så kommer de. Och då visste man var vi från början till teagera, men att detta var för det mesta i början var det tar som träffas. Eller tej kan man säga. Alltså tar vi två som prästar. Var det inte östen fyrstå men för imska samkommer? Det var alla som hade avbörd i samband med imska samkommer. Ja, vi säger bara prästar till ett namn i all slöjn, alla möjligheterna. Ja. Men och detta var det så i några år. Det var 5 år. 5 år, ja. Men det är väl några år och det var så att det blir samman och tar själva det kommer att pengakrasche så där visste det vad myska hånden var. Och så bautar sin träd och så helt det okej skulle vi stoppa nu. Men nej, det fällt inte att det skulle stoppa nu. Att nej, vad ska land trönge till det vi fortsätter att be. Så att ta för att fortsätta be och ta det än i det. Och det är lika mycket om det vill jula afton till alltid fön mycket det. Klockan 12. Lika mycket. Ja. Så är det att händan här ahöjdan är sänd till Amerika. Det kom från Taimon att kom det från Taimon självon? Det kom från Taimon självon att ta bestämma vad ska det føles som vi føler till att vi skulle göra och tilltag samman. Ja. Här var en stora samkomma. Och ta var det att det var samt om att bjöa Franklin att komma. Och det blev så skriva ett brev till Franklin och han biskopen som var ta, han skriva ett brev. Och så kommer Victor Ham. Ta i Franklin har tid med breven. Ta kommer Victor Ham och snackar vi. Att samla alltså samman alla prästarna. Och jag var ösnen vid till det på onkramat men ta var det så att det var bara prästarna som kom. Och till ett möte. Men tar det så att prästen till kyrkan som jag känner till han spyr mig om jag inte kan syrja för kaffe. Och jag var blivit så pass frisk att det här kunde jag, så jag tog och bäka i okkurst och hejda så klart. Och så tar jag Victor Hamteker och möter och följts någon och hever dessa prestationerna om det där. Att ta är till att han ber mig att sitta. Han säger, gå färg in i kötchen, kom och se det här tjockon. Ja, och så kommer jag till vilsla lintene och jag sitter så vitt om hon. Och tar jag det här färdigt och han säger, fortäller han, Gustav visse de skulle komma, visse Franklin ska komma, och visse Billy Graham ska komma till landet eller vid Sunnefältje. Ja, Franklin. Ja, men alltså till hans association, alltså till hans fällskaparen. Ja, Billy Graham. Ja. Hvis det ska bliva, så må vi be, så skulle alla kyrkorna be, och det skulle göra en sån bönabölk och kvarjar kyrkjo, eller samfälla, eller samkomma. Ja. Öll plossene må gjøre en bønagrupp, og öll må begynne be, tog at begge Billy Graham og Franklin Graham tar seg at det begynner og ender vi bøn. Det er det mest important av öllun til å be. Og han leier så linjene til det her,
Och ta var det inte ordentligt blivit frisk. Men Sheila, alltså den stjärna Linden, kona till Mike. Hon känner mitt hjärta. Och jag säger vi henne, vad ska Sheila, du måste be för mig. Alltså, till att ta var en annan kona kom nu mitt arbete i Linden, Signy. Och jag säger, ska Sheila, du måste be för mig. Jag vill släppa arbete vid det här. Det här, att du må hjälpa mig att be. Det är man blir frisk. Så jag var alltså inte ordentligt blivit frisk och det var en 8 månader att säga. Och då var det blivit så pass gott att men jag har ju så inte hört från dem och tänkte nej, men alltså gott där. Men jag kan alltid bli volontärarbetare. Jag kan alltid hjälpa till. Självbojen. Ja, det kan jag alltid göra. Och så är det till att det är sån här 4 med sån här Oma Kristiansson, han ringde till mig och ber mig komma och kontoret så spyr han. Vill du arbeta vidare här? Ja. Och jag, alltså, visste kvann foten skulle standa i. Så ordentligt glad. Ja. Det är det mest spännande. Det mest spännande som kan hända i en lande, det är att ha en störst möte samman. Ja. Här som alla möjligheter, allt som tillhör god i arbeid samman. Ja. Att göra så störst möte att det är inte äntligen att ha ett möte. Det är det som tar sig nej, det skulle vi inte ha. Vi skulle ha okkur som vi tar bie fyrir og i mannavis. Og så skulle det ha nekv av ofrelst og følt vi. Ja. Og her... Ja. Fyra människor är frälst. Ja. Det är det snurr om. Ja. Det skal ikke være... Bara möte. Et hyggelig møte, jeg tror. Det er ikke på seg. Og det vil jeg dørst alldeles ikke ha nekv vi har gjøre. Men tar her var det at tar... Først la byrja vi så hoksa vi det så. Det han spurte om jeg ville begynne arbeid 1. januar, og at det her skulle være enden av september. Ja. Og jeg hoksa, okay, altså hva det verden, skal jeg gjøre alle disse månedene? Altså, jeg kan ikke tenke løn alle disse månedene. Nei. Jeg, altså, møter september måned. Ja? Jeg ble sint rittla vi. Og spurte jeg, altså, du må sørge for at jeg får akkurat det gjøre. Jeg må arbeide for løn, det kommer, det må jeg. Og han sier, altså, eftersom jeg forstod det der, så først det nok å gjøre. Ja, så begynte hans mannegrann komma. Han är svenskare och han är viner till, alltså jag känner några få folksvärde, men han är alltså har viner ju mer. Så det är alltid så lite. Så vi blev ordentligt knytta i samman på den vägen. Och fick en dejlig stjärna. Ragnar Gunnarsson, han är iver kristen på sambanden i Islandet. Han var så stjärn tjockon och helt ända standande fitte med över och konan Sarah Rönn. Och de har varit trupper i Afrika och har alltså ordentligt nekvar rønslig av etter møvelion. Og så blev så kvart så kom Mari Falko på i. En kona som har vært i ferien oftane. Hun heter Fjola Hilmarstøtter. Ja. Hon var vi. Ja. Og en som heter Hafstedt Gøyter, han var også vi. Han var ordentlig flottor. Han tog det sånn så tekniskt forskjelligt. Ja, så vi arbeidde sammen et godt team, men så kom amerikanere nok snakk på østene, så vi har snakket litt ångest og forskjelligt disse mannene. Men det er det som tar ledja grunnen til, vi har den samme grunnen i alle menighetene. Lika mye hva kyrkjen eller samkommet til Du øyters. menar grundvötlen. Ja, grunnvøtlen, ja. Grundvötlen, ja. Ja, okej, det är samma året, ja. Jag måste besätta mig ner att iversätta dessa böckerna av engelskon till islandst. Och så färar vi och lära, ja, inte lära kanske. Ja, Fast så mycket inte nekvar kyrsta ta veit allt det där. Man undervisar om det här Ja. som ska föra fram. Och lojal är det här akkurat som en söndagsskola mäter. Att det faktiskt det som du börjar vi. Jesus får av krossen, alltså det syndare. Jag må ha fyrtjöving. Han får av krossen för mig, han dör för mig. Han och fyr till att släppa till god och få fri hjärta och fyr för att hjälpa och höjla en anda. Allt det här är bara grundvöldaren. Det är det som att dra höjl bok. Och du ska och skripta plossen som man brukar till, alltså det är några få plosser som du ska lära och du ska lära det ordentligt. Och ja, det blev inte så löst bara att och det här gjorde vi så vi iversatte där vi förut så och lärde och eller undervisste. Hade 4 lästrar
och hver och en måste komma trutja fyrlestrar. För att släppa till att vara självbar på det, så måste du komma till fyrlestren. Och du måste alltså skriva det på och lägga en segel och att det är akkurat som att ta ett test. Och tar vilja inte till att folk som kommer och hjälper till ta i möten i er, det är folk som har vi känner att vi är syskon, vi har samma grundvallen, och vi har varit gökna samma skriptavlossene, vi tar akkurat hva det ganger på, hvordan det skal genge for seg, og hver skulle være, og hvordan det skulle gjøre. Så ta i møte så det akkurat som en dreimer. Det bare ganger alt som en smordmaskine. Hver og en har sitt plass, og alle har bygget i 20 måneder for sin nærmeste. Vi får en sånn segel. Bønasegel. Bønasegel, her så vi skriver navnene nye, bygget kvante, 4 navnene. Og ta det også så at de følelsen som av sånne selen, de er ofte frelst årene av møtene være. Så det er sånn bie. Ja. Og så det til at det er kyrkjer utenlandet som nå tar vidt det var interessant å vite til at kyrkjen i Kina, hun ber for jokken, og det var i Uzbekistan, det var i Zimbabwe, det var i Indland, en kyrkja her. Det var koner som har tillhört en sån kvinnemyndighet i Amerika. 500 000 koner. Och med en partner att de skriva sig på. Att bia. För i åkken i Island. Med möten i Vårå. Det var nekk för motståndare. Det var nekk som inte ville att vi skulle hålla möte. Folk har ju olika meningar om Franklin Graham. Hilden var så konservativan. Han vill hålla sig till det som Bibeln säger, men inte det som lagen i landet säger. Men hans budskap är akkurat som Joe Papan. Det är enkelt och det är grött. Vit. Alltså han var själv en mäver som ballast och han lät aldrig att bli predikant. Nej. Det lät han aldrig. 22 år gammal. Da han kom til det ørslet at han bokte sitt knæ og sier, hva skal Jesus? Om det så, fyrtje med øsne. Og da ble hans her løy fullkomlig an for andre. Ja. Så sier jeg, hadde her som du var ute i her tag, som kallar for havtid vånar. Ja. Vånar hatøyen. Ja. Og hon gjør det, nu var man selv her oppe. Ja. Og jeg må si at det var en stor oppleving. Det her vi er suttja til første kveld, til fyrre kveld. Og man også sier, fernekere kommer fram. Ja. Og så at mærkja til, han ikke bare sagt det kunne komme fram, så kom det tidsjande fram. Det var helt utrolig. Til rundt? Ja. Ha? Ja. Altså, Østlandingar som så støyver. Ha? Runde fram till samma. Det runde fram. Ja, faktiskt bara när han säger det. Alltså han är inte mer men han säger, jag kommer jag bjuda att det kom fram och så fortsätter han att snacka. Och så säger han, jag kommer jag bjuda att det kom fram men en lilla då till Jerry klar. Ja. Och så klarar han att fortälja sövna och så säger han nu alltså nu är det. Och det var bara akkurat som det var väldigt nöjt utsalt, ka? Det var så det bara rann fram. Det var störst. Det var stor upplevelse. Ja. Vi för och konstnär. Ja, vi är här, ja. Och mer än 400 folk kommer fram och tog med Jesus som där frälsare. Ja. Helt fantastiskt. Och det var näck som sa att var sidan i Cetron Chassar som östen körde det. Det är näck som att hade kommit och sagt vad ska jag inte. Ja, jag hörde om det här som baden och hösten här bjöd jag mer och nu är det så att samfunnet, nu är det alltså kyrkene, det här var akkurat som finns smak på det här. Ja. Och det är de folken som inte kanske kommer till mötena, men var en selig anker som anker är bi för det. Ja. Det kommer också. De kommer nu in i olika samkommer. Det är bien in. Och folk det blev frälst nu kvann söndag så du vet. Och i indiska samkommer. Øysten så til en som at prester han nok så stiv kyrkja, men han har rønt at gjøre det sinter
Sinte mer mänskligt att så lite mänskligt. Oj, nu ser. Ja, men alltså det är så läst. Det är stöver formar nekvastande. Ja, han just det måste att komma lite fast. Ja. Det var ordentligt sålöjes och skulle vara sålöjes. Det var stuft. Ja. Men nu är det mer livet. Ja, han är en sån mäver som man vill ha att det inte mänskligt. Ja. Och det var den första söndagen 18. Aldrig hänt sig för så här kyrkan här. Och då var det en kona som röstade sig upp. Mötet var inte färdigt, eller att samkomma inte färdigt. Jag tar det alltid så att prästen går fram och sänder och hälsar följt här atre. Men hon röster sig upp och säger, omskylta, kan jag komma fram och få såna frälse? Och han blev glad. Ja, kom. Affären. Han var affären. Ja. Det var att han vant det inte, men allt dåligt inte. Och fältsin som att det var här i kyrkene. Hvis det hade hänt några månader åren så att var så. Ja. Så men nu är att vara vi och det är såna och uppleva det. Ja, och det är såna glädje och det är såna mer frälse och i fältse. Och det var alltså dejligt. Ja, äntligen det var. Ja. Så det var ordentligt allt. Ja, så här är det döm om att det är att lösa sig bia. Ja. Ikke bare for sønn Ekno, det var tropløkar og annat som du nevnte om døttetøyna. Ja. Men også kan man säga för en boy och för land som Island. Ja. Och man ser att det vi døttemunnare, hon blev frälst, sonen Jamar, sin Jamar. De två äldste till vi långt över i bibelskola. Och till nekvar färden så att det är alltså hon blev frälst för öllnes ner illa. Det blev hon. Ja. Så du har sikna av herran och bönhard. Ja. Väldigt så är bötterna som kommer fram till att här ta att hej, har du sikna dig. Ja. Samma vet här. Så det finns ju 6 barnaböt. Det är säger man kan inte få barnaböt utan att det är bötten. Nej. Nämligen. Nu du tar en bibelskola. Ja. Så är det här så man heter vi det andaliga heter vi det som hände i Island här var vi berg och så några andra felax. Men det är ett annat som vi tar felax till Israel. Ja. Ja. Vi tar visst i Israel. Ja. Och nu skiljer jag till först av bibelskolan i Jerusalem. Ja. Så det var drömmeren. Jag har varit trutja för och en för så hittast vi och ta hej en liten hopa av Island kom vi till att Islandare tar inte för så näck till Israel som tittar och gör i färjan. Och det har vi ju så yngst mer. Att Islandingar kanske gör mer av. Det var för en för året vi Olave, men det är inte vi nu några år. Nej, men kanske vi kan göra några felax. Ja, man vet aldrig. Där tog vi och vi till från färjan och så samarbete. Ja. Man vet aldrig vad kan hända. Jag vet inte hur det har inte varit akkurat som jag tryck på härifrån. Men vi snackar inte så mycket om Israel. I Island. Nej, inte på samma mata som här. Men jag har haft det att inte att släppa här till. Och nu tar jag det här arbetet vid Franklin Graham och How to Vona var i steg. Och så var det så att jag spurte akkurat som god. Vad ska jag nu göra? Ja? Och så också jag kanske ska ta en tøy och sätta mig bara nio vid hans fötter nu. Han är 2-3 månader. Nu har vi akkurat tøy till det. Och jag säger att det är alltid vi sina tøy, först. Det är inte alltid det rätta tøyen inne till forskjelligt. Men nu føler jag att det är det rätta tøyen för mig. Att sätta mig nio vid det. Och så får jag liksom att löjta vad ska jag göra. Och jag är första till Gotland, Sverige. Alla är färre här och här är Frälsarser har en skola här som man kan vara i 3 månader. Och en väninna kommer och Miriam Oskarsdotter som är ofta när kommer till Island. Den till förra säger hon är här och arbetar. Men så falt jag som nej, jag ska inte säga det. Och så låt jag börja så var det kommit in av livets ord i Sverige och så för in så in till Israel till Taimon och nu har vi alltså sökt och jag finner ja. Och det är alltså i Jerusalem och det är Jaffa Street, en liten skola som där har där tar 30 nämningar och det tror jag månader sen. Och det är först då? 16 februari så flytt vi från
fra Arlanda och i Sverige. Det är en son som bor här och jag har svenska svea dötter och tror på att när här. Så jag får här ha en två timmar ungefär det. Ja. Först har vi julen och familjen i Island. Och så färdig till Sverige och så vi gör till Israel. Och så är det färdigt i ändan av maj. Ja. Och så får vi se vad god till för. Anke Eva så jag tar han akkurat till tøyna. Ja, alltså är ordentligt spänd på det här. Jag vet det är alltid så att man alltså nästa dag han är så full av gavon och han är så full av möbelögon och glädje och man kan alla ständigt snacka vid folk. Självt om det flickvar så kan du snacka med folk och folk kan bli frälst. Ja. Det har vi upplevt. Så att det alla ständigt så god TV alltså visst man säger alltså ge mig en sal i det. Ge det så att det kan vittna för omkring i det. Ja. Ha? Du har du upplevt att du lagt omkring till Kristus i en flåfärre? Ja. Kan du greja för att du? Ja. Det var det stått lite. Ja. Jag skulle till Sverige och Avija. Och att det här och jag har arbetat sånt jag har inte sov jag bara arbetat och så får jag hem tog taskarna och där och bant ut av flygplatsen och så kom jag ombord och flickvaren var fotlor och så var det akkurat som det över ett plats det var akkurat som två boka. Ja, två boka. Ja. Alltså jag sätter mig dubbelt. Ja, alltså jag sätter mig här som jag skulle och så är flickvaren blev fotlor. Og det mangler bare en her. Ja. Og jeg hører at en kone 18 sier akkurat, du vet, jeg har det her plasset her, sier hun, du vet, ved en sele. Ja. Og her sitter jeg med over i henne plasset. Ja. Så sier studenten, flikkvertinnen at, ja, at tema så har vi tvøyboka. Ja. Eller på akkurat måte gale gjørst. Ja. Men her er et plass, så du kan sette det her. Ja. Så hon sätter sig i syna mer. Och han vinter i sväv. Och eller har lagt sig till rättare att sova. Så hon hickar på mig och så säger hon är så tryggvande. Och alltså vi det är ju gång för nästa dag och ja. Ja. Ja, och så hälsar han på mig och så säger ja, jag visste det. Nej. Och jag säger kvoi visste du det? Eller du vet. Ja. Jag så väl det är i arbetet alla nattna här och alla är mer kvilla med flickvärn. Och var det inte så väl fyra? Kanske inte nej, inte som man kunde vara men allikevel så var det så att jag säger så ofta när du vi går gemar onkran i det gemar onkran som jag kan vittna för det. Så du arbetar linden, du arbetar bara med frälsning fältje. Så är det akkurat som det okej to you, du arbetar utvarp någon och man snackar vid tesen lust och till nästa lust och nästa som ringer in få fyrbön man be över följe. Vi be 35 dagen här. Så man känner nek vid tjöknen telefon. Man är ofta när kommer till att folk att ta lov i afsar och man allt möjligt ösnet då vi till att kunna färd i bojen ta folk i nej. Och så är det att tar man fer också så vill jag gärna kunna vittna vid också. Ge vad onkeln som jag har, ja. Och tar det hänt en kona ner, hon säger, ja, det var så lös att jag får till Island en tur, ensamhet, från man och bötnen, då jag vill huxa mig att skiljast, blev skilt. Och jag har så sagt, alltså god om 2 år till. Ja. Alltså sände du onkrarna snacka med mig. Hon är så väldigt vid genten i Island, och onken har snackat med honom god. Och då han kom ombord flickvaran och sa okej, så är det inte. Och tar i hesten här med även sitter i henne av plåse, så också han bøyna vägen, ta må vara tøy. Ha? Ja. Jag vet inte hvor. Ja. Ha? Jag säger inte. Ja, och så sett hon sig ner och spyrja. Och det var akkurat som det att hon inte huxa en tanke om det att det här var akkurat av myndligt på några måter. Och helt det var så stort att aktarna att hon aldrig fick den tanken, du vet. Att det var akkurat av myndligt. Att du bara sätter den i en flickvar och så säger jag, du tryggvande. Tror du är god? Ja. Ja. Och hon började att spyrja och hon spurte. Och
Jag var alltså det var nekva svøren som jag alltid inte att jag visste det en gång. Det bara kom svär. Det nekva ordentligt vanskligt att svära. Här är en gältersvär Ja. och rattar i lött. Det gör han ofta nu. Ja. Ja, men hon ända så hon grät i fängelsenammar och tog emot Jesus och hon är väl söndagsskola som barn. Ja, så. Allt det där. Ja. Så tydligen är mycket är det så Guds år Ja. inne i bötterna vid söndagsskoleördning. Ja. Siri, jag har alltid att nu ska du få löjve till att bära en bådskap till föringar. Ja, en påskap. Jag också ganska om dig som att sådja mig, som att känna mig från förr. Och jag vill säga alltså att hick är ju livet som jag gör det och huxa där kan det bli bättre. Kunde det vara så att alla avgörna är det rätt? Kan det, alltså, jag ber dem att lyda på mig att det är bättre. Att pröva god øynafer. Og flest av oss har færre møte for, og ikke bensje fire Guds hus, akkur som jeg var. Men at prøve å gjøre noen hjertet, prøve å si, om ikke annet, så vi tanker noen, altså bestemme, eller prøve det her under tog, som jeg gjør det. Så at gjør man det, onker opplever ordentlig en brøyding fra byrjan av. Det er nekva som gjør det. Jeg gjør det til ikke. Men jeg følte det, da jeg tog en begynte å genka, at jeg fyllte det her tømarum i hjertan som jeg løyta i så etter å fylle av omkron. Og god han gjever mer og mer kvendt det, så at jeg vil altså be til at du gjever det til god, og du først å oppleva så fantastisk ting, og det er så spennende liv. Og så vil jeg også si at vi til som er ganske lortet nå, og har ikke vi god enn å tog. Kanskje du heldig det ikke være verda, eller du doer ikke. Vi behøver ikke doa noe. God legger oss år i munn. God, hvis vi takker første skrev og sier, hva skal jeg skal, eller første stig og stå jeg nyer, altså han hjelper man, han gjør man til, og det stender jo i Bibelen at han bid ikke gjøre næka, som han er jo ikke fyrrøyke åren. Så at hvis det at du skal ut og greve etter omkring, så fer han etter spekene. Og det på lykke mye kvært det er. Og for det som arbeider i sundagsskola, eller vi misjonsarbeid, eller gjør vi tunne penger, det er det beste og det er det mest velsiktende som du kan gjøre. Så ikke lete til å være til at du helter til løyte som du gjør. At det er løyte som du legger til. Om du baker en kake, eller kommer og vasker vese, og her vil jeg si at det er en lytla stått, her vil jeg så tydelig til, en lytla stått av søvå, tror jeg at det var, altså, pappa min fortalte ofte at de feltene som har vært det mest important, altså, Det tydningar mest. tydninga mest, det er de feltene, hvis du husker som skrellemenner, hvis jeg tar ikke komme og teka skrelle, så lukter alle bøyen om en vik, et eller annet, tror jeg det er, så et eller annet. Om man stjaurer fer og helt ferie ångstene, så vet vi ikke alt. Men hvis det tar som har vasket gulvene og vasket vesene og gjøre maten, hvis det tar færre vekk, så sørger vi det beina vei. Og tar som man letja, vi tar ødel okkar å gjøre. Og at letja grunnen og et bad, det er den mesta, tøytninga mesta som vi kunne gjøre. Og om vi ikke kunne gjøre det selv, så skulle vi hjelpe til vi det på alle måter som vi kunne. Så bare vil jeg mene til at vi, altså førjar er sikker på det at førjar er det sørste landet i alle verene, her som Guds år er bjøa alle stedene, og til løft. Og det skulle det halte i. Bi fire tøymos og stjøtna landen og bøynen, og kommunen, at har heva vid fra gode til å teka gauar avkjører. Så jeg er sikker på at vi skulle løyta lunch etter en land som følger, her som at god slipper å være inne i skolen, og alle stedene her som du arbeider, og at det ikke er noen lov som kommer og sier, og her slipper det ikke ombord vi snakker om god. Dette landet hever en saurian firemon, og vi skulle takksom for det, og så bare be god om å velsikne det, ordentlig har vi tog det allra bästa som man kan.
Han hever så nekva djeva, og det er så lekkert, og det er så godt. Jeg vil ikke hånden kun det. Når vi gjevast, så ferdig jeg be en bøn, en innbjørngarbøn, en frelsebøn. Så løsner som Siri opplevde, da hun kom fram, be seg noen bønnen, og skulle be en bøn. Og det var så at hun ble frelst ta. Jesus kom inn i den liv. Og så løsner kan Jesus komme inn i tutt liv, og tog ferdig jeg be en stotta bøn, og sier vi til at om du virkelig innskjer at gjeva ditt liv i til Jesus, så kan du gjøre det nå og her. Så takk opp at det etter meg nå ta i bi i setningen. Jeg skal gjøre der plass i middelen setningene, så at du får endertidse det som jeg sier. Lett å komme be. Gå og god i himmelen. Jeg tar ikke til for at du gavst Jesus at dødja for synder møgnar av Golgata kross. Jeg vet at det er en synder. Han døg for meg og for møgnar mange synder. Men jeg vil gjeva mot liv i til tøy nå. God, takk du iver min liv. Av heila hjerta munnen, innskje jeg at gjeva alt mot i til tøyen. Takk meg som jeg er. Takk for at året sier at han som kommer til munnen skal ikke være korte borster. Jeg kommer just som jeg er. Jeg vet jo teker meg ut med her. Jeg vet jo vil frelsa meg. Jeg vil tjene det her og vittna for øre mennesken. Amen. Hever du be disse bønnene, så sier Guds ord til at så mange som tog imot i hånden, tar man gav han mått til å være bønnegods, tar man uttrykva av navn hans herre. Det som områden til at her gjøre er at du fyrte fyrsta, fyrta bia til god, og lese hans år, Bibelene, at du vittner for øren, at du har kunnet kjenne han som frelser av tøyen. Og det som øsne jo større tøytning, til å søke samfunnet vi andre godsfolk. Færre løyta, og i imenskene samkom færre møte, vite hva du kjenner til hjemme, og ha samfunnet vi andre. Det er all nøyet. Herren signe til. Og Jesu navn. Siri, Ja. takk for det så gode løtene vi fikk sammen. Ja, takk du. Det var deilig. Og Herren signe til, Ja, lykke måte. og god signe Ísland. Og følger. Takk. Takk for det til som jeg har sett og lyst til et sendingene. God sikning. Takk for det.